Idag ska vi besöka en kyrka och den är utav både trä och sten. Och ursprungskyrkan är från 1300-talet och det ska finnas en hel del bevarat där inne och kyrkan är öppen så vi ska gå in och titta. Väldigt fin liten kyrka faktiskt. Jag ska låta bli att prata här på utsidan för det blåser en hel del här idag så att det kommer bara att brusa i telefonen. Så jag kommer att gå runt och filma och sen går vi in i kyrkan och då kanske jag säger något. Ja, vad tror ni? Har den varit svartmålad eller rödmålad från början? Jag skulle kunna tänka mig att det har varit kära en gång i tiden på det här. Men vi får gå in och se. Oj, vad mörkt det blev. Helt fantastisk. Det har jag aldrig sett förut.
Titta på bänkarna här. Här är i alla fall inte insatt någon nyare bänkar. Möjligtvis de här är väl nyare. Men de har behållit kvar det här gamla här. Så fint. Så titta på trägolvet. Ett sånt underbart golv. En enkel kyrka. Men så fin. Titta på målningarna här runt fönstren. Gillar ni det här besöket på den här kyrkan så tummen upp, prenumerera, kommentera under och dela gärna mina filmer. Så syns vi på nästa ställe. Hej då!